Men jag tycker det här sätter ju verkligen fingret på vad det handlar om någonstans. Att i grunden så handlar det här om dels om synen på våra äldre, men också synen på migranterna. Och de äldre ser vi ju som någon slags förvaringsföremål. Bara den här grejen att så här, när man pratar om enkla jobb, att ens vissa då kan få upp idén om äldreomsorgen då. Det är ju helt sjukt. Äldreomsorgen är ju bland det mest komplicerade du kan jobba med. Men ändå så är det liksom så viktigt att använda våra pensionärer i det här integrationsexperimentet. Varför ska ni på och kladda på dem hela tiden? Varför kan ni inte låta dem vara? Varför är det just äldreomsorgen som ska bli föremål för den här statistikdopningen för att pumpa upp sysselsättningsgraden? Du behöver inte kunna svenska för att köra traktor. Vi skulle kunna ha bättre snöröjning. Du behöver inte kunna svenska för att rensa i parker. Du behöver inte kunna svenska för att städa. Jag tycker ju överlag att du behöver kunna svenska om du ska vara en del av Sverige. Och definitivt om du ska vara en del av äldreomsorgen. Jag förstår inte hur man kan vara så apologetisk inför den här situationen. Reaktionen är alltså inte så här, ja ni har rätt, ni har en poäng. Det är ett problem, så som det ser ut i äldreomsorgen. Har vi 3 eller 5 minuter förresten om man är... Du har 2 minuter. 2 minuter, då får jag gå upp igen sen då. Men jag förstår inte hur man kan vara så apologetisk inför den här situationen. Reaktionen inte är så här, ja ni har en poäng, ni har rätt, vi måste göra bättre. Det här har varit ett problem. Reaktionen är ju tvärtom. Reaktionen är man slår tillbaka. Man säger, det finns inga problem. Vadå kompetenskrav? Vi ska inte ha kompetenskrav. Vad ska det göra för skillnad? Vadå att man har gått gymnasiet? Vadå att man har en utbildning? Vadå att man överhuvudtaget kan kommunicera med äldre? Det ska vi inte ha. Det är också talande. Att ni vill inte ens förstå problemen. Ja, men återigen så här. Ni förstår ju inte att problemet är ett problem. Ni håller ju inte med om att problemet är ett problem. Ni tar ju inte till er. Det är bara att lyssna på den här debatten. Ni står ju och ursäktar det här. Och det stannar ju inte bara vid språk. Utan det har ju med kultur att göra också. Jag vet inte hur många rapporter jag har fått om upprörda anhöriga. Gällande till exempel att anställning om hemtjänsten stjäl pengar från pensionärer. Det är ju flera gånger jag har fått höra det. Visst, det kanske bara är påhittade högerpopulistiska lögner. Men jag tror faktiskt inte det är det. Jag tror att vi har problem med vår äldreomsorg. Eller snarare, jag vet att vi har problem med vår äldreomsorg. Och det är ju inte konstigt med tanke på att ledarskapet ser ut som det gör. Det är ju ni som är ansvariga för det. Ni är ytterst ansvariga för det här. Men ni är för svaga för att ta hand om det här. Anställda inom äldreomsorgen som är tillsammans med kriminella. Ja, vilken jävla bra kombo. Och så står ni och pratar om, frågan är om vi ska ha språkkrav eller inte. Det är klart att ni inte kommer att ta steget till att bedöma en djupare kompetens än så då. Så det är mycket större än språkkrav. Och återigen till det här med enkla jobb och inte. Alltså, det här är ju den sektorn vi verkligen ska höja kraven på. Det här är ju fronten, det här är ju för fan välfärdsfronten. Vi borde ju höja lönerna till 30-40 lax i den här sektorn. Men om vi ska kunna göra det, då kan vi ju inte ha liksom... då kan vi inte ha en integrationsverkstad. Det blir en ond cirkel. De som är kompetenta kommer ju söka sig därifrån. De ser ju vad som händer. De vädjar till cheferna. Cheferna kanske vädjar ett steg upp. Ingenting händer. Man säger, nej men det är inte ett problem. Det är rasism att säga att det är ett problem. Ja, det är väl klart som fan det ser ut som det gör då. När vi inte kan prata om problemet som ett problem. Så det här hänger ihop med själva liksom grundkvaliteten i äldreomsorgen. Det är därför den går på knäna. För att vi ser ju inte det som ett värde att överhuvudtaget ställa höga krav på den här sektorn. Och det är ett politiskt problem och det yttersta socialdemokratiskt problem i den här kommunen. Som är uppbackat av Centerpartiet och KD då. Jag sa så här att utifrån det svartmålning som sker här inne i äldreomsorgen. Det är så synd om våra äldre, de får ingen hjälp. Och så är det inte. Det finns ingen arbetsplats. Om jag skulle säga att det är 100% allt är bra, då skulle jag stå här och ljuga. Det finns ingen arbetsplats, alla är 100 nöjda. Det finns ingen mottagare, alla 100 är nöjda. Och därav sa jag det uttrycket. Ursäkta min svenska uttryck. Ni svenskar, ni tolkar som det passar er den här gången. Tack. Jag är inte säker på att alla här inne värnar om äldreomsorgen. Jag är inte säker på att du gör det, Fison Jövas. Du är den som har blivit utsedd av det socialdemokratiska partiet till att vara ordförande i hemvårdsnämnden. Du har ett ansvar för det här. Det är helt otroligt att den här debatten inte bara har twistats till att ni har sagt bara, vi förstår att det ni påpekar är problem, vi behöver göra någonting åt saken. Istället så slänger man sig med, ni svenskar tolkar det som ni vill.
Och de här problemen går ju djupt. Och det är också jag får skit för att jag påpekar att jag har fått kontakt av anhöriga, av väljare, av örebroare. Som har påpekat att nej, men de har stulit pengar från min mamma. Eller de har gjort det här och det här. Att man kan hitta connections mellan kriminella och folk som jobbar inom äldreomsorgen. Och det är på grund av de låga kraven. Det är på grund av att det inte finns några grindvakter. För att vi tänker att så här, nej, men äldreomsorgen, det är ungefär som att montera ihop en legoritning. Vadå människor? Det är den attityden som det är mot äldreomsorgen. Som att det är världens enklaste jobb. Och det är ju inte det. Och det är därför vi får in vad som helst i verksamheten. Och sen det här argumentet. Det finns faktiskt väldigt många medarbetare som är bra. Alltså det finns många medarbetare som är bra. Att hela tiden köra den varianten så fort man får kritik. Ja, fast det finns ingen arbetsplats där det är 100% bra. Vad är det för typ av argument? Istället för att bara, ja, tack för att ni påpekar de här problemen. Vi ska göra något åt saken, vi bryr oss. Men det får vi inte höra från er. Vi får inte höra det. Och inte bara vi, de som tittar på den här debatten får inte höra det. Och jag är tacksam för att vi inte får höra det. Jag är tacksam för att ni är så pass ärliga om er inkompetens. Er ovilja att göra rätt. Jag är tacksam för det. För det finns ju politiska alternativ till er. Jag blir lite, det tycker jag är lite lustigt att höra det här med språktest och så vidare, att det är så svårt att förstå språket. Ska vi göra språktest också för skåningar? För det kan ju vara svårt för en närking att förstå en skåning som pratar och kommer på i vården. Och andra dialekter också. Är det bara människor som inte är födda i Sverige som ska genomgå någon sorts språktest och sådana saker? Ja, men det gäller ju här med språktest att... När man då menar att det kan vara en bra idé att de anställda inom äldreomsorgen förstår de äldre. Och du kommer att prata då, men skåningar är svåra att förstå. Alltså det tycker jag visar någonstans att hur ni i Vänsterpartiet ser den här problematiken. För ni ser det ju inte som ett problem. Ni är så... Det är så viktigt för er att försvara den här situationen i äldreomsorgen. Och det tycker jag är intressant att ni inte vill försöka adressera de här problemen istället. Det är så viktigt att skylla över det här och prata om att nej, men skåningar är ett problem. Men det fattar väl vem som helst att det är inte skåningar vi pratar om. Det är migranter som vi har skickat in i äldreomsorgen som inte klarar av att prata svenska. Och det blir problem. Det är en förutsättning för att kunna göra jobbet. Det är det som är själva poängen. Och det förstår ju alla. Alla som tittar på den här debatten förstår ju det. Det är så synd att Vänsterpartiet gör så. Ni skulle ju verkligen kunna haft en bättre position att bara... hålla med om att jo, men det är ett problem. Man behöver ju inte hålla med om att vi ska stänga gränsen eller så, men på den här grejen, jag tycker det är så tal. Ja, och jag hade egentligen en ordningsfråga. Nu har du ordförande börjat tala om det redan, men jag tycker inte att man ska tala om brottslighet när man pratar om språkkunskaper för nyanlända, eller för nyanlända är det ju inte, men för personer med utländsk bakgrund i Sverige. Jag tycker det är helt fel koppling att göra. Ja, och då är vi inne på det här man inte ska få prata om brottslighet, men alltså, diskussionen om språkkrav blir också per definition en diskussion någonstans om vilken typ av kultur det är som råder inom äldreomsorgen. Och jag tycker att kulturkompetens är viktigt att prata om. Och då är det ju också det här med, är det legit att stjäla pengar från äldre och inte? Och speciellt då när en socialdemokratisk ordförande i hemvårdsnämnden vill börja dra in då att ja, men ni svenska tolkar det som de vill. Det är också det vill också vilja föra in debatten på kultur då, eller? Ja. Men det är som vanligt när man påpekar problem. Då ska man ju försöka strypa debatten och så vidare. Och det är ju tacksamt att det inte sker så. Men till det här som Susanne var inne på, KD, gällande det här med ja, att det är brist på folk. Och jag tror också att det är en del av att kunna höja statusen är just språkkrav. En del av att kunna höja yrkets status är ju att höja kraven. De här människorna, kanske många av dem, skulle kanske platsa i äldreomsorgen om 10-15 år när de har tillräckliga kunskaper. Men i och med att vi har ribban längst ner i backen så får vi ju anställda därefter. Det är ju inte de anställda per definitions fel. Det är ju chefer och då är det också politikernas fel. Det är ju vi som har för lågt ställda krav. Så att jag vidhåller att det blir en ond cirkel någonstans. Vi kan inte höja yrkets status om vi inte höjer kraven på oss själva. Och vi kan inte höja kraven på oss själva om vi har den här apolitismen.
där man hela tiden säger att nej, men det där som ni säger är ett problem, det är inte ett problem. Och om det är ett problem så ska vi inte prata om det här problemet, för ni har inget bevis för det här problemet. Alltså det här, istället för oss, ja, men som du var mer inne på, att nej, men det här är ju ett problem. Och man får ta till sig det. Lär av henne. Ja, tack. Jag tycker att det här blev en fruktansvärt märklig debatt. Vi har behov av att höja oss, vill jag hävda, och prata om detta ur ett mer sakligt perspektiv. Örebro kommun behöver det utbildad och kompetent personal som har vårdkompetens men också språkkunskaper. Men vi behöver framförallt mer personal och vi behöver uppskatta vår personal. I Örebro kommun så är 98% nöjda med bemötandet i hemtjänsten. Nationellt är den siffran lägre än så. I Örebro kommun har vi 92% utbildad personal på vårdboenden. Nationellt är siffran betydligt lägre än så. Vi har väldigt bra personal i Örebro kommun. Sen har vi brister med språkkunskaper. Och det är ingen som har hymlat, det är ingen som inte har stått för det. Det står i interpellationssvaret. Äldreomsorgslyftet är en fantastisk satsning där vi får statliga medel för att på betald arbetstid kompetensutveckla vår personal. Det är alltid så intressant när John går upp i talarstolen eller begär ordet att han liksom ska ta på sig rollen som någon slags objektiv perspektiv som ska recensera debatten huruvida den är saklig eller märklig eller inte. John är ju en del av problemet. Det är ju, du har ju varit med och styrt äldreomsorgen. Socialdemokratin är ju ansvariga för hur det ser ut. Det är klart du tycker det är märkligt att du får kritik för ditt objektivt perfekta agerande. Men så är det. Sen är det ju här med att dra alla över en kam. Och jag skulle vilja mena på att det är ju inte vi på den här sidan som drar alla över en kam, utan det är snarare du, John. När vi säger att det finns problem, det har förekommit att ja, det är några andra problemet. Då får man tillbaka argumentet om att det är fruktansvärt att prata om personalen på det här sättet. Alltså det finns de som gör ett skitbra jobb. Det är de som dras ner i skiten av att ett fåtal rötägg tillåts hållas. Det är de som måste bära dubbelvikt. Det är de som måste stressa ännu mer. Det är de som måste stå och översätta samtidigt som de ska byta några jävla plåster. Det är de ni överger och de äldre. Arbetarna och de äldre. Det är de Socialdemokraterna överger för att hålla ryggen på några personer som faktiskt inte ska vara där. Det är så det ser ut. Och det ska ju också sägas. Är det något som invandrare kan lära oss svenskar så är det väl att vi ska ta hand om våra äldre. Jag kan nog säga att många som har invandrat hit och som ser hur fan vi beter oss med våra äldreomsorg, de kommer nog sitta och hålla med mig snarare än dig, John. För de fattar ju att det är inte dem jag drar i skiten här, utan det är, jag vill ju ha kompetens, jag vill ju höja nivån i äldreomsorgen. Det är det som är min kontroversiella hållning här.